Hej! Tjena! Tjena! Nu ska vi skrapa trisslott. Nu ska vi skrapa. Ja. Vart är vi någonstans? Vi är hemma hos mig. Och sen har vi lite så här påskgrejer så att vi kan skapa lite påskstämning nu inför påsken. Ja, men det är bra. Så det gillar jag. Det blir lite så här mysigt. Och jag får ta dem vad jag vill någonstans här. Ja. Ja. Så att här kan jag hålla på och krångla med vad man ska, vilka man ska ta. Att man inte tar dem översta. Men om vi vinner, får jag pengar då? Om vi vinner. Ja. Då får du 50%. Ja. Och jag får 50%. 50%. Vad ska man ha skrapa med? Man ska väl ha... Och så har jag en sån också. Vad har du för relation med trisslotter? Alltså? Jag har ingen relation till det här överhuvudtaget. Jag har väl fått någon gång sådär på någon namnsdag när man var liten. Men man bara, jaha. Vad ska jag med det här till? Man vinner ju aldrig ändå sånt på sånt här. 1 miljon, nej. Men du får ju ta extra chansen också, herregud. Vadå extra chansen? Vad betyder det då? Det står ju bara 10 gånger där. Ja, om det hade varit vinst hade du vunnit gånger 10. Ja. Men det spelar ingen roll om jag skrapar den när jag vet att jag inte har vunnit. 2 på 1 miljon, 90 med tv-apparat. Betyder det att jag kan få vara med i tv då? Ja, exakt. Men vem ska vara med i tv om vi vinner då? Det blir jag. Ja, jag har varit med mer i tv än du har varit. Ska man se så här glad ut och så ska man försöka undvika den här besvikna minen i slutet. Ja, men det var väl kul? Och man säger då, ja. Det var väl jättehärligt? Ja, känns skönt. Ja. Vad ska jag göra för pengarna? Ja, det finns alltid hål att stoppa dem i. 100 000, Ivan. Ja, det är kaffepengar i alla fall. Är du inte glad? Ja, det är man ju. Ja. En, två, tre. 50 lakar. Ja, det är lugnt. Du, jag får inte någon vinst överhuvudtaget på det här. Nej. Jag gör det så ospännande man bara kan. Jag bara kör över hela så här. Ingen vinst. Ingen vinst. Nej du, 6 lotter. Ingenting. Inte ens 30 kronor. Men det här blev ingen rolig påsk. Nej, men jag hade inte förväntat mig någonting. Jag lägger det här hos kycklingen. Kyckling med lite trisskrap på.